Jag tror jag filmar nu. Det blir lika rött. Okej, du är med. Ja. Bra. Nu är vi i Thailand här och Emil har en stor fisk på. Utanför champagne. Emil har en riktigt stor fisk på. Bra, Emil. Kul. Slowly, slowly. En jack kanske eller någonting. Får se vad det blir när han kommer upp. Tidig morgon, klockan är... Ja, vad är klockan? Kvart i sju. På morgonen var ute hela natten. Fiskat. Och jag vill ha en stor fisk på. Vet inte vad det är för någonting. Oj! Kul! Kul att du får fisk, Emil. Till kameran är det nu. Det var ju fan, spänt bara hela tiden, du vet det, men... Ja, verkligen. Nu fick du det som du ville ha, Emil. Ingen abborre? Nej, ja, okej. Veva, upp. Och håll spänt hela tiden, inte släppa efter. Ja. En stor fisk på. Vad det kan vara för något. Bra, Emil! Vilken fin fisk! Det var kul, va? Tjockt i, Emil! Vi är fin, make film all time! Emil! Foto! Titta! Kul! Tidigt på morgon, kvart i sju här. Champagne, Thailand. En skipper. Kanske 4-5 kilo. Säkert. Lägg i den här lådan. Ja, precis. Jag ska ta på mig också. Här är jag som filmar. Håll den också, jag ska hålla så. Kan du filma mig också? Emil, fisk. Fin fisk, han fick. Ja. Kul. Skitkul. Oj. Så! Det var roligt!